Hallå allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag ska vi inte köra någon challenge och vi ska inte köra någon Fortnite-stream eller någonting. Utan idag ska jag sitta och snacka lite. Jag har tagit inspiration från Christian i Let's Feast. Han la ut en video om hur man eventuellt kan lyckas på YouTube. Han gav 10 tips tror jag och i denna video så tänker jag göra raka motsatsen. Jag tänker ge tips, men det är hur man inte ska göra för att lyckas på YouTube. Det är 9 tips, det är det jag har kommit på just nu. Vi får se om det dyker upp något mer. Jag är ingen expert på YouTube. Jag vet ungefär vad jag håller på med och jag vet vad man inte bör göra. Som streamer, jag vet precis vad jag inte vill att folk ska göra när de kommer in till mig till exempel. Så det här är mina 10 tips och... Jag hoppas ni gillar det. Har ni några funderingar, någonting ni undrar över eller egna tips så lämna det nere i kommentarsfältet. Det vore jätteuppskattat och glöm inte lämna en tumme upp på denna videon också. Så försöker vi få lite spridning på den så att kidsen lär sig helt enkelt. Hoppas ni gillar det. Så hoppar vi in i första tipset. Det första tipset jag har till er, och jag tror jag pratar för alla streamers, och jag skojar inte, alla som streamar tror jag håller med mig. Den som inte gör det, ni får gärna lämna en kommentar, alltså, för det här är någonting man inte gör. Sitta och kolla på en streamer. Detta är inte okej. Det är inte okej mot de som tittar. Det är verkligen inte okej mot den som streamar för att det är så otroligt respektlöst. Jag sitter med mina tittare och de som tittar på mig, de vill ju se mig. Att du går in och skriver att du är live, det är inte okej. Jag hoppas att jag får fram denna poängen för att det är verkligen inte okej att göra så här. Det är otroligt respektlöst. Jag har inte sagt hej, jag har aldrig hängt på min stream innan. Vem är du att komma in och försöka sno mina tittare? Tittarna ska själva få välja vem de vill titta på. En annan sak som också är lite i samma grej, det är denna. Ni ser, till och med YouTube är så jäkla snabba, för detta är mot YouTubes regler att byta sub för sub. De tar bort meddelandet, de bannar dig direkt. Fortsätter man med det här så kan det leda till en riktig ban. Alltså att de plockar bort ditt YouTube-konto. Detta är inte heller okej. Det är återigen respektlöst mot den som streamar för att du gör fortfarande reklam för din egen kanal. Samma sak så här som många gör. Det här hände också flera gånger och jag tycker det är helt orimligt. Man går ju in och gör reklam om du skriver, vare sig du skriver att det inte är reklam. Det är jättekonstigt. Det är reklam. Det är ingen streamer som vill att du gör så här. Varken på videos eller i livestreamsen. Det är jätterespektlöst. Jag tycker inte man håller på så här. Man gör inte så. Eller typ, detta är inte reklam. Hjälp mig till 100 subs, snälla. Bara för att du säger snälla så är det, gör det inte det okej. Och då kommer vi även över på nästa grej som är att be om shoutouts. Det är också jätterespektlöst. För det första så är det återigen reklam för din egen kanal när tittarna är där för att kolla på då mig, eventuellt Skäggfobi, SAR TV, vem det nu än är, Polsk eller freaking Chris Whippet eller L22. Man gör inte så. Det är jätterespektlöst. Det man istället bör göra, det är vara aktiv på kanalen. Var trevlig, var hjälpsam. Allting som egentligen är snällt inom citationstecken. Det är mycket större chans att om du är snäll och trevlig och väldigt aktiv på den här kanalen så kommer förmodligen Skäggfobi i det här fallet gå in och kolla på min kanal. Titta, ah, men det här ser ju riktigt bra ut. Kanske till och med fråga, men är du sugen på att lira? Och sen eventuellt, ja men vi körde ett game tillsammans med Jawstank.
Han är supertrevlig, han har riktigt nice kanal. Gå in och kolla på honom. Så gör man för att få en shoutout. Det var exakt så Skäggfobi gjorde mot mig. Jag visste inte vem killen var innan. Han var supertrevlig, han hängde jättemycket hos mig. Han till och med donerade lite pengar. Nu menar jag absolut inte att det är vägen att gå. Han gjorde det och jag fick upp ögonen. Han blev medlem på min kanal, vilket är jättesnällt. Och det var så jag fick upp ögonen. Det var så jag gjorde för att kolla in hans kanal. Och till slut så ledde det till flera shoutouts. Och även att vi lirar ihop på en nästan daglig basis nu för tiden. Så det är så man gör. Och jag ser även folk som som gör så här att de går in och bara, hej, kan jag få en shoutout? Och det är i vissa fall så har jag gjort så att jag går in och kollar på deras kanaler i smyg bara för att se vad det är för någonting. Ja, då ser man, det är en tom kanal. De har inte en enda video. De har kanske 2 livestreams och har hållit på i en vecka. Vad är det jag ska shoutout? Gå in och kolla den här killen. Han kanske livestreamar. Han lägger nog inte ut videos vad det ser ut som. Han verkar halvintressant. Alltså, kämpa först. Nu har jag haft turen och nått 14 000 subs ganska så fort på ett år. Det finns de som har nått, som har hållit på i 6 år, 10 år innan det ens börjar hända någonting. Så förvänta er inte att få 1000 subs efter 2 veckor. Liksom. Det går inte. Kämpa för era subs. Jobba för subsen. När du sitter live, gå inte in och skriv på någon annan. Jag är live. Ta hand om den enda personen som sitter där inne istället. Är du aktiv och trevlig mot den personen som tittar, då kommer du istället ha en person som kommer in på varje stream. Istället för att sitta hos någon annan och kolla på hans stream när du själv är live. Det är motsägelsefullt, det går emot sig självt. Det är inte bra. Gör inte så. Så tror jag du lyckas mycket bättre. Mitt fjärde tips är att inte göra sub-2-konton. Alltså konton som heter sub-2-jawstank. Jag vet att det är många streamers som gör det för sig själva. De ber även kompisar gå in och göra det till dem. Fan. Kan du gå in och göra ett sub-2-jawstank-konto och sen vara inne och skriva på massa streamers? Det är lika mycket reklam även om du skulle göra det själva. Det är big no-no. Du blir istället inte omtyckt och bannad hos flera streamers. Jag vet inte hur många jag har bannat på min kanal eller mina mods har bannat för att de kom in med antingen sådana konton. Och jag vet att många gör det även för att vara snälla, men det hjälper tyvärr inte. Tråkigt nog. Så bara försök att vara er själva. Det kommer ni mycket, mycket längre med. En sak till som jag har märkt, det är inne på gaming YouTube. Det är här jag brukar kolla när jag ska hitta streams och bara kika igenom. Sitter man och scrollar igenom så här. Då helt plötsligt så ser man sin egen thumbnail. En thumbnail som jag har suttit en timme med och gjort. Och så är det någon som har tagit den och sitter med den live. Det är inte heller okej. Det är någonting som jag har gjort. Det är någon som jag har kämpat med. Och är du intresserad, fråga om jag kan göra en till dig. Eller i alla fall vara villig att betala för en thumbnail. Sånt kommer liksom inte gratis. Det är sånt som folk sitter och jobbar med stenhårt. Jag har hållit på med Photoshop i säkert 15 år. Och jag är verkligen inte superduktig på det. Men jag har kommit så långt att jag har lärt mig. Det finns jättemycket gratisprogram på internet. Det finns... Pixlr är en sida som jag kommer på nu direkt så här. Bara in och öva. Kämpa. Även om de ser dåliga ut i början. Så kämpa. Och det är också en grej som jag, som då blir mitt femte tips om vi hoppar vidare på en gång. Det är, om vi ska bara dra ett exempel här. Här har vi 2 streams. Fortnite Live, bla bla bla. Med, utan thumbnail. Här har vi en som är live också, men som inte har en superbra thumbnail, men ändå har gjort ett gott försök. Jag klickar ju till 99% av gångerna på den till vänster, än den som inte har en thumbnail alls. Ta bara en vanlig Fortnite-bild från YouTube, alltså från Epic Game. Den här till exempel, Fortnite på svenska där. Gå in och kolla, ta en sån bild. Det ser mycket, mycket cleanare ut, mycket snyggare ut och mycket bättre ut
alla sätt och vis. Och det gör att folk klickar på din stream också. Ytterligare ett fel som jag inte tycker att man borde göra är att streama för pengar. Även om man vill tjäna pengar och det är helt okej att skriva, enligt mig då, sen har alla olika tycke om detta. Men det här är mitt tycke. Jag tycker det är okej att man har Swish framme, jag tycker det är okej att man kämpar mot sponsorer och bla bla bla. Men om man gör det för bara pengar, du streamar endast för pengar, då är det helt fel syfte. Jag har 14 000 subs, jag är inte i närheten av att klara mig på bara YouTube. Folk tror att när du har nått 1000 subs så kan du leva på YouTube och är miljonär liksom. Det funkar inte så. Du behöver jättemycket prenumeranter, sponsorer och så vidare för att överleva på YouTube. Man blir inte rik på YouTube. Gå inte in med inställningen att ni ska tjäna hur mycket pengar som helst. Nu kommer jag till det absolut svåraste tipset, för att det här är någonting som jag själv gör tvärtom och är jättedålig på, och det är att kolla siffrorna. Att man hela tiden jämför siffror. Man kollar hur många som tittade, man försöker få in fler tittare, man grindar i 2 veckor och förväntar sig, som jag sa innan, att man har 1000 subs efter 2 veckor. Det håller inte, man måste jobba, man måste slita och inte förvänta sig, som sagt, att man får hur mycket subs på en gång. Utan ta hand om den ena subben, den enda subben du har, ta hand om de 10 du har som är inne och tittar. Ta hand om allihopa. Har du 2000 subs och någon annan har 2000 subs, jämför inte med dem hur mycket de går upp, hur många som tittar på deras, hur många som tittar på dina. Kämpa för dem som är inne. Strunt om det är 10 eller om det är 1000 som tittar. Kämpa för dem som är inne. Då har du de som kommer komma tillbaka. Istället för att de är inne en gång och aldrig kommer tillbaka igen. Ännu en sak som du måste tänka på och som du inte bör göra, det är att vara under 12 år gammal. YouTube har regler och policies emot att man får inte streama om man är under 12 år. Och det är många som inte har vetat om detta, och jag tror YouTube har varit väldigt slappa med detta, för de har inte brytt sig om att man är 11 år eller 9 år eller vad som helst. Och är man under 12 år gammal så kommer kontot bli bannat. Nu senaste tiden är det skitmånga streamers som faktiskt har börjat växa också och som gör ett superbra jobb, och så har de blivit bannade för att de tyvärr är för unga. Och det är supertråkigt. Går inte att göra någonting åt, men vänta hellre tills du är över 12 så att du faktiskt får behålla din kanal. Och det sista tipset som jag har till er idag, det är att inte lämna några fält tomma. Och med det menar jag, ni ska ha en miniatyr, alltså en thumbnail. Som jag sa innan, det går bra att använda någon av Epic Games egna, bara wallpaper, vad som helst, så att det ser bättre ut. Gå igenom alla de här, använd låg fördröjning eller hög fördröjning om ni nu vill det, fyll i det. Fyll i en beskrivning som ser bra ut, ni väljer själva vad som ser bra ut givetvis, men fyll i alla fall. Fyll även i tags, tags är jätteviktigt. Söker någon på Fortnite svenska live till exempel, så vill du ju att din stream ska komma upp. Så lägg in en sån tag, Fortnite svenska live, Fortnite på svenska som jag har där till exempel. Här avancerade inställningar. Också jätteviktigt att den ska gå under gaming. Den ska gå under Fortnite till exempel om det är det som ni spelar. Det är det som gör att era streams dyker upp här när man går in och kollar. Och det är det jag menar med att fylla i alla fälten. Bara håll koll på vad som finns, vad som ni bör fylla i. Jag menar inte att ni ska sitta och bocka i varenda grej, för att då blir det helt fel att till exempel bara medlemmar får skicka meddelande. Men bara att man har gått igenom allting så att man vet vad som händer, hur det ser ut för de andra. Och sen kan man även starta en olistad livestream bara för att se hur det ser ut. Har man kamera och så vidare, så lägg gärna till en overlay också som ett litet extra tips. Det ser cleant ut om man har någonting som är runt skärmen här. Det är det som kallas overlay. Även när jag livestreamar så har jag ju toppdonator och jag har mina sociala medier längst ner och så vidare. Det gör jättemycket också och det ser snyggare ut istället för att det bara är helt blankt. Då har man en webcam, har man mikrofon och har man toppdonator så att man kan ha det och så vidare. Så lägg till det. Det gör det mycket snyggare
enligt mig. Sen är det inte alla som har webcam och det är helt okej det också. Det är inte det man måste fokusera på först. Men har man det så tycker jag man bör göra det lilla extra. Så allihopa, det här var som sagt mina 9 med en liten extra, så vi säger 10 tips för som man inte bör göra för att växa på YouTube. Jag hoppas att ni gillade denna videon. Glöm gärna inte att lämna en tumme upp. Glöm inte prenumerera på min kanal om ni är nya. Och följ jättegärna mina sociala medier. Allting står i beskrivningen som jag har fyllt i. Där det står information, både Discord, Instagram, Twitter, vad ni än använder och vad jag än använder. Så följ gärna mig där, så syns vi i nästa video. Ha det gott, hej!